Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Rådande supporter idag, det är William Grelaper som har skickat till mig. Tack som fan, det här så blir vi stående ett tag och jag har noterat på min fusklapp att det är liten text. Jag tar och tänder lampan här så får vi se om jag kan läsa jätteliten text. Och dessutom var det jävligt fuktigt här. Alltså, ja, i det tidiga 1800-talet, det är lite utsuddat. Talet i Göteborg började ett bryggeri, fan jag orkar inte läsa allt det här. Nu 200 år senare, jättebra, okej okay, fint, det blir jättebra, gulligt. 29,90 kostar den på bolaget, 29,92 har jag skrivit, det har nog blivit lite fel. 5,6%, 37 IBU, maltig rostad smak med inslag av pumpernickel, kaffe, kakao, kärpastill, dadlar och pomerans. Jag gillar när det står kärpastill, då tror jag på bra grejer. Och jättebra kapsylerna där, kanon. Väldigt mycket skum. Jag såg gräddigt skum, så in i helvete. Ja, det kommer väl inte synas. Det är alldeles jösses vilket gräddigt skum. Helt sjukt. Ah, ja. Svårt att dofta då. mörkrostat. Potent. Lite åt charkuterierhållet. Hårstrå där. Det här luktar väldigt gott i alla fall. nej men jag tänker inte vänta här utan vi kör tja. Jättemycket smakar i den. Vanlig starköl liksom. Otroligt kraftig smak. Maltigt, rökigt, rostat. Kärpastill. Hade vi kärpastill? Nej, inte riktigt va. Men det var också skummet var som en tog typ 2 månader innan jag fick in mig den där. Viss överdrift. Otroligt smakrik. Den här är idag lite för kall känner jag. Jag har ingen brådska. Så jag tänker... Och sen är den ganska feisty. Du känner bubblorna. Det pushes around ganska mycket. Så att jag kommer, när jag stänger av här, då kommer jag låta den här stå och vänta ett tag så att den blir lite varmare. Och slippa lite av bubblorna. Då tror jag den här blir ändå bättre. Och jag har ingen brådska. Jag kan ta en öl emellan om det är så. Ska jag sätta betyg innan då? Antappsnittet ligger på 3,37. Det är snålt tycker jag. Rate beer 3,43, 71 stil, 66 overall. Otroligt ogenerösa betyg tycker jag. Jag tycker att den är otroligt kraftfull och bra för en vanlig stark berka liksom. Jag är nog över 4 och halvar här. Här kanske inte över 4, men 4 så lätt. Ja, jag tyckte den var asgod. Som sagt va, den ska få varma till sig och sen ska jag njuta av det sista om en stund. Tack, tja! Thank you.